Den hyllade skådespelaren Carrie Fisher gick bort i december förra året. Hon blev 60 år gammal och dog under en flygning mellan London och Los Angeles. Enligt dödsattesten som publicerades tidigare i år dog Carrie Fisher av en hjärtattack, men enligt obducenten är dödsorsaken ännu inte helt fastställd. Men nu rapporterar BBC om att det kan ha funnits flera orsaker till skådespelarens död. Enligt rapporten ska åkomma sömnapné i kombination med hjärtproblem, åderförkalkning och droganvändandet varit bidragande orsaker. Carrie Fishers bror Todd Fisher berättade för The Telegraph att han och hans familj aldrig ville att obduktionen skulle genomföras och att han redan visste att Carrie Fisher använde droger och att hennes hälsa påverkats. Carrie Fisher kämpade också mot alkoholism. Hon deltog i stödgrupper för att komma till rätta med sitt drickande men hade flera återfall. Hon berättade öppet om sin kamp mot alkoholen. Hon säger även att det mest smärtsamma är att se besvikelsen hos ens nära och kära.